Hejsan! Idag tänkte jag recensera insomningstabletter. Det är i princip två stycken som dominerar marknaden. Det är Imovan, eller Zopiclone, och Stilnoct, eller Zolpidem. Själv behöver jag dem numera ganska sällan. Sen jag började med melatonin. Men det är bra att ha om man ligger vaken på kvällen och inte kan sova. Man bör dock tänka på att dessa mediciner är vanebildande, eller kan vara vanebildande, och att man i värsta fall blir beroende av dem. Och de är även klassade som narkotika. Och de är alltså olagliga att köpa, sälja, inneha, använda om man inte har fått dem på recept. Så tänk på det om ni kommer över dem att det inte är lagligt utan recept. Zolpidem är något hårdare klassat, ligger i klass 4. En Zopiclone som ligger i klass 5. Min psykiater förklarade att det är lättare att Zolpidem slår snett och man kan få helt motsatt effekt av dem. Och jag själv använder ibland Zolpidem, så här, en sorts tillverkare. Men för tillfället har jag fått Zolpidem. Det kan se ut så här. Det är för att Zopiclone har varit slut på apoteken och till och med hos tillverkaren. Så att man får hitta alternativ då. Men jag tycker att Imovan eller Zopiclone är något bättre. Den sitter i längre, vilket gör att den verkar under större delen av natten. Halveringstiden för Zopiclone är 5-6 timmar och för Zolpidem är den 2-3 timmar. Det kan ju naturligtvis påverka att man blir lite segare på morgonen eftersom medicinen sitter i längre. Och det finns även ett tredje alternativ som jag har hört om, Sonata eller Saleplon, men det har jag aldrig provat. Jag vet inte om det finns på den svenska marknaden numera. Zopiclone och Zolpidem bör användas tillfälligt eller vid behov. Som sagt, jag är utskriven en om dagen eller en om natten snarare. Men jag är ju redan beroende av andra bensodiazepiner. Så att jag känner inte av att jag blivit beroende av de här också. Det är just det att egenskapen hos de här Z-preparaten, som det kallas ibland, liknar bensodiazepiner. De är inte kemiskt besläktade, men de verkar på samma sätt, lite mer hypnotiskt. Jag kommer att ta upp bensodiazepiner i ett senare avsnitt. Och man kan tänka på att de här Z-preparaten har blivit något populärt hos missbrukare, så man bör vara lite försiktig med dem. Men man blir inte missbrukare för att man tar dem vid behov, till exempel. En lite lustig grej jag läste i FASS var att det står så här: vid samtidig administrering av Zolpidem och ketokonazol, som är en potent CYP3A4-hämmare, det är ett enzym i kroppen, ökade AUC, och med det menas då Area Under the Curve, en viss mätning på läkemedelskoncentrationen i kroppen med 83%. Så att använder man ketokonazol och Zolpidem så bör man se över dosen. Det lade jag märke till bara för jag själv använder ett ketokonazol-schampo.
Men jag har inte märkt att det påverkar när jag tar Zolpidem. Annars finns det knappt några biverkningar på dessa Z-preparat. Dåsighet naturligtvis. Och det är ju givet att man inte tar sömntabletter innan man till exempel ska köra bil. Men en ovanlig biverkan, kanske det som en psykiater syftade på, är att man kan bli lite sned av de här medicinerna. Jag har läst om folk som har börjat laga mat eller till och med kört bil i sömnen när det tagit framförallt Stilnoct eller Zolpidem. Är ni villiga att läsa mer så länkar jag några sidor här under. Men tacka för mig idag. Hej då!